De kommer från Afghanistan, Irak och Syrien. De har gjort en lång resa bland annat genom hela Europa för att till slut komma fram till södra Sverige. Där väntar en ny överraskning, en resa genom hela vårt avlånga land hit upp till riksgränsen. Och här något de inte är beredda eller förberedda på, snö och kyla. Very cold. Very cold, very cold. Yes. We don't used to such cold in our country. De kom utan varma kläder, utan varma skor. Snabbt drog boende i området igång en klädinsamling som gav resultat. Helt otroligt mycket som folk har lämnat in. Både kläder och saker och leksaker och sånt. Så det är ju otroligt bra. Yes, I'm helping to my friend. Okay. Let's find to clothes for him. You find any? Okay. Yes, you can find. Merdi är en, Osman en annan. Anything is good. Anything okay. No problem, you say that. A lot of clothes. Yeah. Yes. Som vill hjälpa till i klädbutiken eller i bespisningen. Du ser ju alla är väldigt, alltså vill hjälpa till och så. De vill väl göra någonting. Det finns inte så mycket att göra, så de ställer upp frivilligt, så det är jätteroligt. Ozan. Eight. Onoshiye. Bijan. Mashallah. Next. Next. Who can? Okay, clap. Clap for him. Ingen planerad verksamhet finns än. Då har flyktingarna tagit egna initiativ. Kasim från Afghanistan är lärare. Han har startat egna engelska lektioner. I am. We are. Okay. I am. It is my own idea and teaching. And here I have, you know, 150 students. And here, yeah, this is the first class. Det gamla och det nya Sverige. Kvinnor med drömmar om framtiden som kämpat i veckor för att komma hit. Yeah. How old is the baby? It's 5 months. It's five a girl months. And his name is Huyam. Hello, Huyam. Traveled through all of Europe with a small child? Yeah, and my family. How did it work? Was it's it okay? Fine. It's okay? It's okay. And the travel, it's 15 days. Where are you from? Syria. What do you think about the future? What would you like to do? I want my baby to study in here. And I want to work and to complete my university. What did you do in Syria? Study a journalist. I want to continue. Have you seen snow before? No, I'm not seen before. You never seen before? No, no. Only here. It's good. It's good here? Yes. Yeah, good. I'm like. I love this place and I love all the people in here. Okay. And I love you.